jag har ett lag, ett eget fotbollslag. Där spelar jag back, en tränare i frack. Och bollkalle, center och domare. Ibland är jag kassör, någon gång även massör. Så ge mig ett liv och jag ska leva det. Ge mig 100 till, dem kan jag leva. Nu fattar jag hur du menar.